Går vi mot en stabilisering? Vågar vi snacka lite aktier igen eller ska hela havet storma? Den som lever får se. En sak är säker, Börslunch är din boy i bukten. Så är det. Det är den 5 mars, det är torsdag och Stockholmsbörsen har vänt upp mirakulöst ska jag inte säga. Men det började neråt och nu är det glada miner. Esbjörn Lundevall och Maria Landeborn från SEB respektive Danske Bank gör minerna ännu gladare. Kan vi blåsa faran över nu, Maria? Kanske inte helt skulle jag säga, men det har ju inte varit så superdramatiskt på börsen ändå tycker jag. Det var väl en dag när det var lite kämpigt i tisdags. Inte om man bor i Korea, då var det väldigt dramatiskt. Då var det väldigt dramatiskt, absolut. Då var det dramatiskt. Esbjörn, ser du det här som ett köpläge? Sannolikt så är det ett köpläge. Sen är det är för tidigt att blåsa faran över, absolut. Men normalt sett är ju den här typen av händelser köplägen och normalt sett så pågår det inte så länge heller. Jag vet inte om det finns vi har en spagettigraf, jag har tittat på många spagettigrafer i dagarna om liksom hur det går på börsen efter den här typen av geopolitiska trauman. Ganska olika är ju lektionen när man läser den här bilden. Ja, precis. Ja, men här har vi en sån här spagettigraf till och den här visar ju hur börsen gått efter ett antal olika geopolitiska händelser där potentiellt olje- och gaspriser har påverkats. Och det man kan se är ju att det går åt alla möjliga håll i och för sig då. Men de gånger som börsen har fallit här så har det faktiskt oftast berott på någonting annat. Om man tänker 2001 till exempel så hade vi faktiskt en IT-bubbla som sprack. 2022 när Ryssland gick in i Ukraina så var det ju samtidigt en inflations- och räntechock under uppsegling ändå. Sen blev ju den värre på grund av det här. Men oftast har det varit andra faktorer också som har spelat in. Så att det är just så länge det inte får liksom en ekonomisk påverkan. Man måste ju alltid fråga sig hur påverkar ekonomin, hur påverkar det vinsterna i bolagen och får det inga ekonomiska effekter, ja men då är det ju köpläge om börsen faller 5% eller mer. Men jag tänker den stora risken nu är väl egentligen vad som händer med oljepriset? Absolut. Och det i sin tur beror ju väldigt mycket på då om det går att transportera olja. Och för den delen även LNG ska man komma ihåg. Vi har ju blivit så mycket mer beroende av LNG nu. Så att naturgas och oljepriserna som i sin tur beror då på om Iran klarar av att hindra transporter genom Hormuzsundet eller inte. Det är det som är den viktiga frågan ur ett aktiemarknadsperspektiv. Och ur ett ekonomiskt perspektiv, när blir oljepriset ett problem? Jag skulle säga att det behöver ju upp en bit till. Och nu är jag inte expert på var gränsen går. Det är ingen som kan säga exakt. Men säg att det blir $100 eller mer då. Och att det ligger kvar, för det är mycket det också. Det räcker ju inte att det går upp och pikar på $120 och sen faller tillbaka efter några dagar eller en vecka. Utan det behöver ju ligga kvar där så att det verkligen slår igenom och börjar påverka kostnader för hushåll och företag på ett tydligare sätt. Så det handlar inte bara om hur, liksom, vad pikar det utan också hur länge förblir det högt. Men som det är nu så skulle jag säga att det här klarar man av. Vi är ju i ett läge ändå där det går bra för hushållen, det går bra för företagen, alltså reallönerna stiger, företagen är väldigt lönsamma så att man kan hantera lite högre energikostnader. Och så går det bra för dollarn också. Nästa bild illustrerar dess påverkan. Esbjörn, vi kan väl, innan vi kastar oss in i den här bilden kan vi glädja oss åt att dollarn har förstärkts lite grann från pressnivåer. Det tycker jag absolut, därför att just valutans effekt på vinstutsikterna har ju varit ett orosmoln här. Va? Vi har ganska höga värderingar, men det är okej så länge vi har bra vinsttillväxt. Och mot det fanns då ett klart hot där när dollarn bara föll så börjar man så att säga bli osäker på kommer det verkligen att kunna bli så här bra vinsttillväxt om valutorna blir så här stor motvind. Så att vi har fått en liten studs tillbaka där nu, det tycker jag är jättebra. Och det finns ju en till aspekt av det och det är ju valutan i en portfölj, alltså för förvaltare eller för vanliga sparare också för den delen. För att förra året så var ju valutan en riktig motvind för avkastningen. Börserna steg och det var börsrekord efter börsrekord, men inte för svenska sparare med globalfonder till exempel. Men nu har ju dollarn funkat som den ska. Att man har haft globalfonder nu som har fått stöd av att dollarn stärkts.
Och det var det vi såg Det är på bra. bilden. Du kanske kan Ja. prata oss igenom bilden om vi får upp Ja, en gång. precis. Och det är ju avkastningen på ett globalt index i svenska kronor respektive i lokal valuta. Och vi ser ju att världsindex i lokal valuta har ju stigit drygt 20% sedan början på förra året. I SEK så är det bara 3,5. Men mycket, ni ser på slutet så har ju i lokal valuta så har ju börserna fallit, men i SEK så har det faktiskt stigit. Så Heja dollarn har Sverige. gett mycket stöd. Heja Sverige, här kommer det. Vi får en del rapporter också i diverse brutna räkenskapsår. Jag skulle vilja prata lite om strålterapibolaget Elekta. Tredje kvartalet innehöll en något starkare bruttomarginal, lite bättre orderingång, men en kraftig valutamotvind. Det gav ett något svagare rörelseresultat. EFNs Martin Blomgren blickar lite framåt för Elekta. Det handlar ju mycket om den här Evo-maskinen som deras nya produktserie heter, som har fått godkänt sedan tidigare i Europa men i USA i början av året. Så det är ju framtidshoppet som ska driva dem framåt. Ja, framåt går det också på börsen, eller uppåt ska jag säga. Aktien är en av dagens vinnare. Några tankar där? Nej, men det är en spännande kombination i närtid för Elekta där att de har fått godkännandet av Evo. Om det då driver på omsättningen i Nordamerika, det har ju varit det som har varit ett stort problem för bolaget här under en tid. Samtidigt som de gör kraftiga kostnadsbesparingar också, som vdn hävdar inte ska påverka varken produktutveckling eller försäljning. Får du den kombinationen, liksom accelererande försäljning och klart lägre kostnader, ja det är ju en jättefin kombination. Vinnande cocktail. Fascinerande att man kan sparka så mycket människor utan att det gör någonting. Det kanske är AI-dynamikens tid. Lite tuffare för Systemair, va, som rapporterar. Verkligen. Aktien faller runt 7%. Svag efterfrågan präglar ventilationsbolagets tredje kvartal. Rapporten den var sämre än väntat. Resultatet 224 miljoner kronor i det tredje kvartalet. Det var närmare 20 miljoner sämre än vad man hade trott. Framför allt så var den organiska tillväxten 1% mot väntade 5,3%. Nytillträdde Robert Larsson talar om en lägre aktivitetsnivå än normalt över jul och nyår. Men Aktien faller 7% och lika mycket stiger Campari på exakt, det Milano-börsen. är fest i Italien. Fast Italien, det vet jag inte. Nettoomsättningen minskade i förra året. Rörelseresultat och marginaler förbättras däremot rejält. Dessutom räknar sprit, alltså Campari och Aperol, tillverkade med fortsatt organisk tillväxt över branschsnittet. Vi får se hur det blir med det. Ungdomarna dricker ju inte så mycket längre. Klassiskt tema. Men inget tema är lika klassiskt som Esbjörn, det vi pratat mest om de senaste månaderna. Innan AI skulle ta alla jobb och innan det blev krig så var det småbolagens relativa kräftgång jämfört med stora bolag. Vi har inte en graf, men ni kan föreställa er ett krokodilgap där de små går dåligt och de stora går upp. Eller hur? Verkligen. Det är en extrem relativ utveckling. Och på de indexen som jag tittar på där då, så är det ju ett gap här på det senaste året på 30% i avkastning. Och det har faktiskt inte inträffat någon gång tidigare så långt tillbaka som jag har historik, vilket är 24 år. Och dessutom så den näst mest extrema perioden, det var ju då där 22 när man hade den här pandemibubblan som pös ihop. Det som hände då var ju egentligen att värderingsgapet där man hade haft ett stort premium på småbolagen, att det försvann. Det som har hänt nu är att det har uppstått en stor rabatt på småbolagen. Och det ser vi i den här bilden. Förlåt att jag avbryter det. Jag vill flika in, Maria, har du någon reflektion? Det här är ju vida omtalat, inte minst här i tv-studion. Precis, så värderingar är ju generellt en dålig kursindikator, men jag kan ju bara hålla med om att det ser ju ut som att det har blivit väldigt billigt. Sen är det ju samtidigt som man tittar rapportsäsongen nu igen, så här, småbolagen levererade ju inte medan storbolagen kom in lite bättre än väntat om man grupperar ihop dem. Och sen är det här man pratar om utflöden och så vidare som fortsätter tynga. Förr eller senare så har väl alla gett upp och då kan man ju få en kraftig vändning å andra sidan när det är så pass billigt. Ja, nej, alltså, jag vågar inte säga om exakt när den här flödeseffekten klingar av. Den kan säkert pågå ett tag till, det är inte omöjligt alls. Men ur ett fundamentalt perspektiv så tycker jag inte bara att det ser billigt ut, utan det går ju även rätt så bra. Tittar vi på så att säga konsensusprognoserna då för 170 stycken mindre bolag på Stockholmsbörsen, så är det 18% vinsttillväxt som förväntas i år. Nu har ju estimaten, som du var inne på, lite grann liksom bommat och det har varit nedrevideringar. Men
nedrevideringstakten som man hade på småbolag under 2025, den var också ganska unik historiskt. Alltså man har ju sällan haft så stora. Det är sällan som analytikerna har räknat så fel som det varit just 2025. Och det var ju naturligtvis ett lite speciellt år. Vi gick in i året med förväntan om att konjunkturen skulle lyfta på alla möjliga fronter och sen fick vi handelskrig och annat elände istället. En viktig och spännande del av svensk småbolagsuniversum är också till exempel hälsovårdssektorn, medicinteknik och så vidare som exporterar så mycket till USA. Och där påverkas de lite extra då negativt utav valutaeffekterna. Som då förhoppningsvis vi har sett det är liksom den värsta fasen utav nu. Apropå USA så har vi en bild som visar på småbolagens förhållande till stora bolag just på Wall Street. Där har vi inte samma typ av krokodilgap. Vi skulle kunna ha en liknande bild på Europa. Det här verkar ju vara liksom en svensk företeelse. Det är jättefascinerande. Det enda geografi jag hittat som påminner lite grann, det är ju Finland då, som är något åt det hållet. Men annars resten av Norden, Europa, USA, vi ser inte det här fenomenet. Så att det är ju, alltså, vi har ju haft en relativ omvärdering av svenska småbolag som sticker ut i ett internationellt perspektiv och som sticker ut i ett historiskt perspektiv. Och dessutom, som vi kommer tillbaka till sen, så tycker jag det är väldigt lätt att hitta en fantastisk massa aktier som plötsligt ser riktigt intressant värderade ut bland svenska småbolag. Och de ska vi prata om alldeles strax. Maria, jag vill höra ditt resonemang om vad du tror skillnaden är USA, Europa, Sverige. Ja, men vi väntade ju länge på revanschen för småbolag på andra håll också. Om man bara säger så här, USA till exempel. Det som höll tillbaka det mycket där var ju att Fed låg kvar och vägrade sänka räntan. Man låg stilla efter räntesänkningarna hösten 2024 var det väl då. Sen så började man sänka räntan igen i höstas och det satte ju en riktig fart på småbolagen där. För svensk del, om man tänker att det är räntekänsligt och man börjar fundera på om Riksbanken då är klar, kanske till och med en höjning. Jag vet inte hur räntor kan påverka, men om man tänker att det finns mycket fastighetsbolag till exempel på småbolagslistorna. Och sen så har vi problemet med konsumenterna som inte riktigt har kommit igång heller för svensk del. Och det har vi väntat på länge också. Men sen har det varit handelskrig och andra saker som har gjort att det där dröjt. Så att det finns ju säkert flera skäl till att det har tagit tid här. Mm. Och Esbjörn, vilka är då bolagen som du börjar tycka ser attraktiva ut där? Ja, vi kan ju kanske ta upp den där listan så ser man att det är ganska många. Ja. Men om man tar och delar in, och det här, allihopa de här är så att säga sådana som vi har köprekommendationer på, relativt små börsvärden där mellan 4 och 14 miljarder ungefär. Får jag flika in en observation? Det är ju flera gamla high flyers, eller vad ska man säga, bolag som har haft väldigt hög värdering tidigare men åkt på rejäla smällar. Ja men verkligen, det är ju allt ifrån Mips till Svivo till Vitrolife och så vidare, sådana där som har haft skyhöga multiplar historiskt därför att man ser så bra tillväxtförutsättningar och som nu har blivit riktigt modesta multiplar. Många av de här bolagen går ju också riktigt bra. Alltså ta inom nämnde konsumenten har ju inte kommit igång utan det är ett tufft segment. Men ta bolag som New Wave och Revolution Race där som växer ju riktigt bra i en trög marknad och kan förmodligen då fortsätta att göra det tror vi och med bra utväxling på vinsten. Andra sådana här konsumentorienterade Mips, det var 18% organisk tillväxt. Okej, det var en underkant mot vad analytikerna förväntade sig, men det är svårt att säga att 18% organisk tillväxt är svagt. Om multiplarna har ju blivit... Men kan det vara till exempel i Mips att man ändå förväntar sig en annan typ av organisk tillväxt i ett sådant bolag? Ja, men absolut. Alltså, prognosen var 20, så att 18 var ju sämre än väntat. Ja. Sen finns det ju även många av de här som har överraskat positivt. Ta Dynavox och Svivo till exempel. De kom ju med rapporter som vida överträffade förväntningarna och initialt reagerade positivt. Och sen så har det liksom pyst ut i den här allmänna småbolagspyspunkan. Och återigen då den här eller flödeseffekten där, den är ju svår att veta exakt hur länge den kommer att hålla på. Men jag tycker det luktar köpläge ganska vitt och brett i de här. Sen finns det ju andra typer av bolag här, om man tar TF Bank där då på P12. P12 för en bank låter ju kanske inte jätteattraktivt, men det här är ju ett väldigt snabbväxande bolag. Jag tror deras kreditkortsutlåning växte med 48% year on year
i kvartalet, och kreditkortsdelen är det är det som man gillar. Det är det som är den största delen, mer än halva bolaget, och det är det de ska satsa på framöver också. Kanske förenat med lite högre risk jämfört med storbank. Naturligtvis är det en annan riskprofil på det, men det är också så att säga en sällsynt intressant. Om våra prognoser stämmer där, om över 30% vinsttillväxt per år under de kommande åren, så ser ju P12 rätt lågt ut. Fascinerande att Mips är en av de som förlorat mest i tabellen, men som också har högst vinstprognos. Vinsttillväxt prognostiserad. Marie, jag vill höra dina tankar om bank också. Jag tänker att det är ändå, när det är så här stökigt, ändå blir på samma sätt som ni är vår trygga hamn i stormen, så kan bank vara tryggheten i portföljen. Ja, men precis. Och vi är ju positiva till banker, både svenska och europeiska banker. Även om man tittar på banker förra året, så gick ju många bra. Europeiska banker inte minst gick starkt. Samtidigt så är värderingarna fortfarande låga. Balansräkningarna är väldigt stabila, höga utdelningar. Räntenettorna är bra, och om man tänker sig att vi faktiskt får en bättre konjunktur i år med korträntor som ligger stilla och långräntor som tickar uppåt, vilket är vår förväntan, så stärker det räntenetton. Så vi gillar ju bank och finans generellt för europeisk del. Fascinerande att bank åkte på ganska mycket stryk i den här oron. Det verkar som att vinnarna åkte på mest däng i krigsoron, men de flesta verkar... Delvis var det Jag tittar säkert... på koreanska börsen. Ja, men det var ju Nej, men delvis var det ju alldeles säkert så att man tar hem vinster där det finns, och det finns likviditet och så vidare. Sen var det kom ju lite grann i skymundan, för det kom ju precis innan krigsutbrottet där, men fredagen liksom innan, då hade det ju en 5% nedgång i bankindex i USA relaterat till ett probleminstitut i England bland annat, som några var exponerade mot, och den här allmänna private credit problematiken och diskussioner om att det skulle sprida sig till andra delar av finans. Sen kom det där fullständigt i skymundan utav krigsutbrottet då. Ingenting botar dåliga krediter så mycket som ett stort krig eller en ny makrohändelse. Nej, man ska inte raljera om sånt, men det är fascinerande. Den allvarsamma betraktelsen är att vi fokuserar på en sak i taget och glömmer bort någonting som skrämmer livet ur oss en vecka. Ter sig tämligen avlägset ganska snabbt. Ja, att AI ska snå alla jobb är... Ett avlägset minne. På samma sätt, mycket av bolagen i Esbjörns tabell som jag tycker man ska klippa ut och spara, hur man nu gör sånt digitalt från tv, bygger ju mycket på att vi ska ha fortsatt vinsttillväxt, att det ska tuffa på. Nästa bild handlar just om vinstestimaten, Maria, att inte du kan guida oss igenom de här. Ja, men jag tog en graf bara som visar men vinstestimaten rullande 12 månader. Vad väntas vinsterna vara om ett år? Och alla stora aktieregioner. Och det vi kan se är ju att alla har ju vänt upp rejält. Alltså det har skruvats upp, och det gäller ju såväl USA, det gäller Europa. Tillväxtmarknader tar ett jättehopp där. Frågar man inte varför. Det kanske finns vissa större bidragsgivare där än andra. Men generellt så ser vi att prognoserna lyfter. Och det gäller ju både på makronivå, om man tittar på BNP-prognoser, men också på vinster. Och det har ju även varit samma sak för svensk del, så har ju också estimaten höjts. Sen har vi en liten krok på slutet. Men det är solida vinstförväntningar inför året som kommer. Jag tycker att den här krisen som kommer nu, den kommer ju ändå i ett läge där vi hade ett bra utgångsläge med positiva ekonomiska utsikter, förväntad som stark vinsttillväxt i bolagen, tecken på att industrikonjunkturen växlar upp. Så att det är ändå mycket positivt som händer. Inflationen har kommit ner och så vidare. Så att vi hade goda förutsättningar inför det här. Och som sagt, får vi inte en oljeprischock som håller i sig, så tror jag att man ska absolut se nedgångar som sker nu som ett tillfälle att faktiskt öka aktievikten lite. Amen, får du säga. Ja, jag håller med, men jag skulle ju satsa då specifikt på svenska småbolag. Och vad säger ni då om utsikterna framåt? Jag är ju positiv. Men jag är fortfarande positiv, och det som händer nu i Mellanöstern ändrar inte den bilden än så länge i alla fall. Utan jag tror att det här kan bli året när det faktiskt vänder, även för svensk del. Räntorna har kommit ner, det slår igenom för både hushåll och företag mer och mer. Och får vi inte en massa geopolitiskt stök nu under våren, utan det faktiskt lugnar ner sig, vilket man ändå får hoppas att det gör, så kanske vi inte har den här negativa sentimentseffekten längre. Vi har inkomstökningar, inflationen är låg, den ligger under 2% nu. Inkomsterna ökar mer än så. Så att, men jag är positiv. Vi behöver ju draghjälp från omvärlden också, men sagt, industrikonjunkturen ser bättre ut också. Dagens sista bild illustrerar ju lite det du sa. Jag fascineras av
konjunkturutsikterna i USA som vi ser i någon slags beige färg. Att man börjar förra året någonstans. Det blir dramatiskt som tusan när handelskriget drar igång och Liberation Day, men sen är vi liksom tillbaka över slutet av 25 på. Ja, men det är ganska kul för att prognoserna i början på året vad gäller amerikansk BNP, de var ju exakt på den nivån där vi faktiskt slutade året. Så hade man bara låtit bli att röra sina prognoser i samband med Liberation Day och allt stök så hade man hamnat liksom exakt rätt. Och sen har de lyft ytterligare här i början på det här året. Så det speglar ju också det här med vinstprognoserna som lyfts. Så det är både makro och mikrobolag. Alla är mer optimistiska. Jesper, jag kan inte låta bli att notera din vackra slips. Du har bilar på slipsen. Innebär det att Bilia är ett köp? Ja, men alltså Bilia är ju en som var med i den här tabellen också. P-tal på under 10. Bra vinsttillväxt även där tror vi. Och man ska komma ihåg att det är mycket mindre konjunkturkänsligt än vad många tror eftersom huvuddelen av vinsten kommer från verkstäderna, serviceverksamheten. Perfekt. Ska vi gasa vidare, Nicke? Vi gasar vidare. Vi säger tusen tack för att ni har varit med här idag. Och som alltid, tack till er som tittar. När ska man titta igen, Gabriel? 11:45 imorgon och varje vardag via din boj i bukten, som sagt. Ha det bra. Tack för oss. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.